hur är det egentligen med konjunkturen? Vi befinner oss väl i en lågkonjunktur. Eller faktum är, om man tittar på arbetsmarknaden, är det fortfarande högkonjunktur. Och det gäller USA, Europa och Sverige. Stark arbetsmarknad, låg arbetslöshet. Men låt oss titta på vilket område som har kommit längst in i nästa konjunkturfas. USA som var först ut att strama åt penningpolitiken. Hur ser det ut där egentligen? Ja, som sagt, arbetsmarknaden är fortfarande stark. Vi har bara tentativa tecken på att den börjar kylas av. Konjunkturen när det gäller ekonomisk aktivitet börjar vika, men ser inte ursvag ut på något sätt. Men blickar vi framåt så tänker vi oss att det blir en tydligare inbromsning när vi kommer in i 2023. I Sverige, där håller Riksbanken på att höja räntan och det kommer att drabba hushållen, har redan gjort det i viss utsträckning. Vi ser det i delar av hushållens konsumtion där framförallt varukonsumtionen har försvagats. Men återigen, arbetsmarknaden förblir stark, men vi närmar oss sämre tider också i Sverige. Och sen på sista platsen när det gäller konjunkturen, eller första platsen när det gäller konjunkturförsvagning, har vi Europa. Euroområdet som ju inte bara drabbas av högre räntor och ett allmänt försvagat globalt konjunkturläge, utan också där det är en rådande energikris. Det innebär att europeiska konjunkturen försvagas kraftigast och kan bli den som drabbas hårdast under vintern beroende på hur det blir med energiläget.